34 17, 53 19, 53 34. Diagrammet visar valet. Vad säger den? Fördelningen mellan män och kvinnor i Sveriges riksdag 1976 och 2010. Kvinnor, som ni ser här, 75 och sen män 274. Vad ändras den? Frågan är, rita ett lämpligt diagram för fördelningen i procent. Och procent hela tiden handlar om våra, den här kanske. De rekommenderar tre olika, men i procent här är det bara hur många, men här är det mer procent. Så jag skulle välja den här. Den. Mm. Sen jag skulle vilja välja en som visar hur många procent i alla fall. Där. Så den visar 21%. Vill man ändra den här till så. Så ser det ut så här. Okej. Man kan ändra så. Så blir det verkligen ja, syns fördelning på något sätt. Den också är bra. Ja, det är olika som ni kan välja. Den här är bra. Okej, vad ska vi göra nu om vi väljer, ni har den här ju. Ni väljer den här och sen håller ni kontroll så väljer ni 2010 också. Så det kommer gå bra. Ni behöver inte skriva en gång till. Och sen tittar vi infoga igen. Sen väljer vi den här igen då. Och sen kanske det är bra att vi väljer den här. Så ser ni att den här nästan lika. Lika många. 55% är män och 45% är kvinnor. Vill ni ändra den till 3D-aktigt så det går bra också. Där, ändra. Igen, 3D-aktigt, så det går bra också. Det finns andra saker naturligtvis som ni kan välja där. Mm.